Nu går alltså den curlade generationen i skolan. Och tydligen så gör man vuxenvärlden en tjänst eftersom man anser att man får för lite betalt för att gå i skolan. Och visst, för den som inte förstår vad man ska ha kunskap till är det rimligt att man betraktar utbildningen som ett jobb som man ska ha lön för. Alltså, den körlade generationen som inte är beredd att göra en insats, som inte uppskattar att utbildningen är gratis, som inte förstår skillnaden på att få ett bidrag och att få betalt, är de som ska ta över kunskapssamhället efter oss. Dessa är en skola vars kvalitet har sjunkit rejält de senaste 20 åren. Är vi inte beredda att göra det billigare att anställa så är det kvalificerade jobb som kommer att bära upp svensk ekonomi även i framtiden. Vilket borde innebära strålande tider för den som fattar konkurrensfördelen med att ha en solid utbildning.